Jag bro, tjejen! Hej! Oj! Vad kameran, den är intressant. Varsågod. Hallå! Hej hjärtat. God morgon, mina fina. Jag har varit alltid kanonbra med er, för det är med mig i alla fall just idag. Jag är ute med min lilla råtta där borta. Det har blivit en råtta, för hon håller på och springer i lingonriset eller vad den heter. Men... hej och välkomna till en helt ny vlogg. Jag är ute på lite, jag vill säga skogspromenad, för jag är precis bakom stugan, bara för att hon ska få leka av sig lite. Ska vi ge henne lite mat och sådär. Men ni ska få hänga med idag. Idag så är det liksom fixardag. Min mamma kom nämligen upp hit igår, så att jag är liksom äntligen har jag lite sällskap. Jag känner att jag behöver mitt sociala, jag behöver få prata just nu. Men idag ska vi höstpynta, vi ska även fixa våran relax. Jag har ju pratat om att vi håller på med det sista liksom. Sovrummen är väl ish klara, men våran relax är ju den vi håller på med som mest. Så det är bastun, dusch och jada jada jada. Mamma har redan börjat med det här, men jag ska fixa med henne först. Och sen så ska vi gå in och kolla, för vi ska gå och handla lite. Fullt upp, ni hör, jag tycker vi ska köra igång med den här videon. Men är ni nya på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen, tryck på plingklockan för att få notiser när jag lägger upp videos. Gilla den här videon, glöm inte svara på dagens fråga. Ni uppskattar dagens fråga, jag tycker det är jättekul. Kom med förslag på dagens fråga, antingen som ni vill att jag ska svara på eller att jag ska ha som dagens fråga. Kommentera allting nedanför. Följ med mig på Instagram, följ Jäckna på Instagram, för att jag försöker liksom lägga upp bara om henne på hennes Instagram och inte spamma sönder på min. Det kommer lite bilder på henne, jag vet. Men det är bara otroligt, otroligt mysigt. Men jag tänker vi ska köra igång med den här videon, rulla mitt lilla, lilla intro och get started with the day. Woohoo! Alltså förstår ni ångesten jag får när jag bara tänker tanken att jag ska åka med henne till en storstad och tvinga henne gå i koppel och allting sånt där. Hon har blivit jätteduktig på inkallning för övrigt. Vad tuggar du på hjärtat? Vad tuggar du på? Kan matte få se? Jaha, förlåt. Förlåt. Nej, okej, okay, så här. Jag är ganska hård mot henne just nu. Vi tränar ganska hårt varje dag på både inkallning och liknande. Jag, hon är fortfarande valp, men det gäller att börja i tidigt stadie. Jag har tränat henne för både fyrhjuling, skoter, sitt och ligg är väl ish funkar liksom så. Men som jag sa precis, alltså förstår ni ångesten typ ifall jag ska åka ner till en storstad och bara här har du koppel, hon ska ju lära sig koppel och allt det sånt där. Men jag vill få henne att bli en lös hund, så att alltså, hon ska vara med min sida 24/7. Så vi ska testa det lite nu i skogen, tänker jag. Okej, jag sitter och gömmer mig just nu. För jag tränar lite på det här att just jag ska vara väldigt intressant. Att kom hon till mig så får hon godis, även fast jag kanske inte har sagt någonting. Så hon ska alltid tycka liksom att matte håller jag mig med, för ibland får jag godis eller liknande. Och bland annat nu ska jag se om hon hittar mig, för jag har ju gått och gömt mig. Så att hon ska försöka att bro tjejen, hej! Oj! Ja, kameran, den är intressant. Nej, men i alla fall, jag försöker då få henne att liksom alltid ty sig för mig. Så att det blir liksom att, om jag är borta, vart är jag liksom? Och just när hon har det här med vallning i sig, så blir hon ju liksom att hon ska hålla koll på flocken. Och jag märker på henne att hon vill börja dra sig hem till stugan igen. För hon tycker väl det var kanske var jobbigt att lämna min lilla mamsi hemma i stugan. Så vi ska gå tillbaka. Kom hjärtat, kom, kom! Duktig tjej! Bra, kom! Hej! Hej, varsågod! Oj, sladdspår in, så duktig tjej! Vem är det som kommer här borta då? Kom och kolla! Kom, kom, kom! Hej, hallå! Hej! Hallå, hallå! Jag skulle få en mer pinne. Hur går det här då? Det går bra. Hur gick ni stenarna? Jäklar vad fina de blir alltså. De var helt så här grådassiga när vi öppnade förpackningarna, så att vi var ju tvungna att tvätta av dem helt enkelt. Så här kan man se lite skit om man säger så. Men ni har ju inte fått sett heller hur det ser ut här inne. Och vad jag minns. Vi bara kör en liten snabb review av hur det ser ut nu. Ni vet ju att jag har plockat upp stolarna och sånt här. Vi har fått lite mera blommor och grejer i fönstren. Sen har min mamma, alltså... det här är bland det finaste jag någonsin sett. Hon har gjort en vikvägg med tapet helt enkelt. Så det här är, men alltså, hur snygg blev inte den här? Alltså jag blev så chockad när jag kom hem och jag såg den här, den var så snygg. Sen har vi ju våran duschkabin, så det är ju nämligen så att vi har ju liksom stora rummet här som blir lite relax, så man kan sitta där. Men sen har vi då vikväggen som skiljer av ifrån duschen. Sen så har vi toan här inne då.
Så toan ska väl typ vara inkopplad. Ni ser ju, vi har ju vårt lilla fråd här som inte riktigt är klart. Så vi har inget handfat. Ni vet ju, när jag höll på att måla här diskuterade jag angående hur vi ska göra med handfatet. För jag och mamma har lite olika åsikter där. Men så den, vi har ju fått upp en dörr. Jag har även fått en dörr till mitt sovrum. Ni förstår inte hur skönt det här är. Vi har bastun. Skitsnygg glasdörr. Den är liksom lite mörk matt glas som ni ser. Så här har vi då helt enkelt bastun. Så vi har den där som vi köpte tidigare. Men det här är tydligen, jag tror att om jag inte minns fel nu, så är det min mammas farbrors gamla, jag vet inte vad det heter, helikoppar. Koppartunna eller någonting. Skitfin i alla fall, som vi tänkte vi ska ha här idag helt enkelt. Sen vårt bastuaggregat. Det här bastuaggregatet, antingen så skulle vi ha ved eller så skulle vi ha på el. Vi tänkte först att vi skulle ha på ved, för att det, vi brukar ju mest ved där uppe. Men eftersom vi har både vedspis, öppen spis, vi kommer ha kamin i vardagsrummet och i sovrummen, så blir det ju bättre att vi kör någonstans där vi bara har el. Även fast det blir elen ibland är borta. Men så det blir skitsnyggt, så man fyller ju den här helt enkelt med stenarna som vi har tvättat där ute. Eller vi har tvättat, mamma har tvättat, jag ska inte ta på mig det här. Men alltså hur fin utsikt blir det inte? Så har vi utsikt över myren som är nedanför här ifrån bastun, så ska vi sitta och mysa. Så vi tänkte att vi ska köra lite relax night tonight. Men där har vi bastun, vi har ju vår lilla, den här byrån som mamma målade också för övrigt, som är skitsnygg. Så att här har jag lassat upp alla mina typ skönhetsprodukter. Jag har alla mina liksom oljor och liknande, ja men krämer, jag ska ju gå igenom. Så det är liksom mamma och jag har ju varsin sida, så att den här sidan är min och den där sidan är mammas. Så ser det ut här inne i alla fall just nu. Men jag tänker vi ska åka iväg till byn och handla lite. Och sen ska vi fixa också lite i mitt rum när vi kommer tillbaka. Ganska skönt är det att få sitta bredvid för en gångs skull, så man inte själv kör liksom. Ska vi se om Kajsa är här? Ja. Ifall vi ska tracka henne. Jag tror Kajsa är här, ja. Vänta, så där öppna. Nej men drar! Jävlar vad dålig man är då. Hej, hallå. Hej, hon har släppat fram mig. Vi har släppat fram varann. Ja, ingen aning. Vad var det vi skulle ha här? En hylla. Oh, lim är kul. Kan vi inte köpa lim och göra någonting kul? Vad är det här för någonting? Men jag skulle kunna göra något DIY med spackel. Vad gör man med spackel? Åh, oh, här finns det ju sånt här. Det här är skitkul. Jag hittar lite betong. Eller man kan göra så här pulverbetong. Fan, vad kul att typ göra med ljusstakar. Alltså min DIY-hjärna så fort jag är här inne. Jag blir helt såhär, så kul. Hittar du det du ska ha? Jag tror det. Jag hittar massa som jag inte ska ha. Eller behöver, men jag behöver det. Du kunde väl ha sagt att vi skulle ha värsta plankorna med oss hem? Ja. Ja, det var väl tur att man hade hyfsat stor bil då. Lite kulare att se att det är mera norska i byn nu. Ja. Ja, men de där är ju jättebra. Jag tänkte lägga gardinstången i den där. Ja, men det tror jag blir skitsnyggt. Alltså jag och krimskramsbutiker. Jag älskar såhär tvålar, ni vet såna här fasta tvålar. Jag kan gå och lukta på sånt här, jag vet inte hur många timmar. Bara gå runt och kolla och mysa. Få inspiration till inredning och allt möjligt. Oh, en sån här behöver jag faktiskt. Titta vilket fint underlägg. Alltså när det är metall så skulle man kunna lägga typ så här kaffepannan på den eller så. Oh, gud vad jag saknar och längtar efter snön nu. Dankadakadakadak! Jag vill ha allt. Nu får jag vilka ska man börja med då? Ja, jag funderar då. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Trevlig helg. Detsamma. Hej hej. Kan inte börja toksnö och bli så här 20 minusgrader igen. Det var så jäkla nice. Kolla vad matta har dig. Kolla! Du har den. Sitt. Varsågod. Duktig tjej! Wow! Ja, ni. Vi är tillbaka hemma. Det gick fort i byn, det var ganska skönt. Jag är inte, alltså, jag ska bara säga så här. Jag har hållit mig i skogen. Under antal veckor skulle jag vilja säga. Det var länge sedan jag var inne i byn för att jag försöker hålla mig därifrån. Kallar mig skogsmördare. Ja, men vi är tillbaka hemma. Jag tänkte att jag ska fixa lite i mitt rum. Vi ska höstpynta lite. Jag har ju köpt lite nya saker, så jag tänkte att vi ska slå upp allt det helt enkelt. Det börjar mörkna. Vi ska, jag har inga lampor. Jag har fortfarande liksom sladdar i taket för jag har inga lampor. Jag har fortfarande inte köpt någon lampa, jag har inte hittat. Jag har inga sänglampor eller någonting, men
Vi ska ta reda på Jäcknas... Ni ska få se vad jag pratar om. Här har vi då min donnas mästerverk helt enkelt. Jag har ju gjort så att hon har sin lilla bädd här framför spegeln. Så att jag har ju hennes lilla leksaks... Vad man nu ska kalla det för, leksakskorg där helt enkelt. Hej hjärtat. Men sen vet ni, i min städa video så visade jag er att jag hade såna här lådor. Och ibland så är ju de öppna här som ni ser. Och då är hon väldigt duktig på att dra ut liksom rena... Låt dem vara hjärtat. Rena trosor och BH och allting. Här ser ni att hon har försökt dra ut en tröja. Så jag tänkte jag ska försöka städa allt det här. Och även få upp lite roliga saker som jag köpt där. Den står där. Inne i hörnet? Ja. Det tycker jag, för att den står... Vi har då den stora diskussionen om vi ska ha bastuaggregatet i hörnet eller i mitten utav väggen. Alltså den ser ju snygg ut i hörnet. Jag tror inte det spelar någon roll alls. Sätter vi bara dit den så kommer vi vara nöjda om oavsett vad. Men jag tror inte det ska spela någon roll. Är det så att om vi har bastuaggregatet i mitten utav väggen eller om vi har det på sidan, oavsett vad, om glaset kommer spräckas, då är det glaset kommer spräckas oavsett om det står vid fönstret eller inte vid fönstret. Vad tycker du, hjärtat? Ska vi ha bastuaggregatet där? Eller ska vi ha det där? Vad tycker du? Det är bäst att sätta den där. Ja, tror jag. För först tänkte jag ifall vi skulle ha den precis här. För då när man kommer in så är det det första man ser här. Men då har aggregatet där och det är ju liksom temperaturen här. Nej, men det är bättre att ha den där. Jag tror att det blir skitbra. Jag tror det blir bra, ja. Tack då. Varsågod. Tycker du att stenarna smakar gott, Jette? Är det stenärtan? Va? Är det stenärtan? Fixat i bastun nu. Bastun går väl så där. Vi har ju typ bestämt oss hur vi vill ha det borta. Alltså mamma är mer fokuserad där. Jag blev precis klar här innan som jag såg. Det är så mysigt just nu. Men jag tänkte även prata lite. De här ljusslingorna köpte jag faktiskt ifrån IKEA. Jag brukar ju ha såna här fasta hårda bollar, men nu var jag lite sugen på att ha såna här lite puffiga. De såg så söta ut. Samma sak. Jag är så nöjd med här borta. Jag hade strul med
hur jag ville ha dem här. Alltså jag visste inte hur jag ville ha dem, för det kändes som att de bara blev fula och jag visste inte vilken höjd jag skulle ha. Och just nu så hänger alla trådarna liksom så här jättefult här. Men jag tänkte jag ska klippa dem kanske imorgon. Sen så kan vi bara ta en sekund för de här. Hur fula är inte de här? Missnöjd? Ja. Det var mamma som köpte de här åt mig, för jag berättade om hur jag ville ha dem. Och jag ville ju ha dem inte i plast, för jag tycker inte om plast. Men hon hittade dem, så jag tänkte att de duger för tillfället. Är jag så fula? Men jag tänkte att jag kanske skulle kunna göra någonting kul med dem i vinter. Kanske skulle kunna spraya dem i en annan färg, eller jag vet inte vad jag ska göra, men någonting ska jag göra med dem. Sen på mitt sängbord, jag har alltid en flaska vatten som jag fyller på varje kväll. Sen så har jag ju mina liksom hudkrämer, body lotions och liknande. Hej mitt hjärtegrin. Sen så har vi ju hennes lilla bädd här nedanför, som jag tycker, alltså jag tycker verkligen jag gick det, alltså du måste ju sova gott här, eller hur hjärtat? Ja, det måste du. Sen så mitt lilla fönster, men alltså jag är så nöjd. Jag är så nöjd med allting, med mina små växter. Jag har min lilla ägnenäs, saltsten, mina pumper. De här för övrigt, de köpte jag när jag var nere i Skåne. Sen har jag mina glasögon som alltid ligger i fönstret. Jag tycker de är snygga så att de ligger där. Men sen också brukar jag dem. Jag köpte doftljus. Höst är ju i lika med doftljus, det är ju bara så. Sen jag köpte ju en till pumpa som jag har här. Jag har då även köpt såna här. Jag vet inte om jag ska måla de här. De här är också från Ikea. Och den där spegeln. Sen har vi ju, jag har ju en kärlek för pumpor. Jag har en kärlek för pumpor och korgar. Jag har så mycket korgar och jag vet inte. Jag har en till korg. Den här köpte jag för att den var snygg. Jag vet inte vad jag ska ha den till. Det är det som är problemet. Jag har ju använt alla. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 korgar har jag här just nu. 9. Sen tror jag att jag har 10. Ja, 10 stycken har jag. Vad ska jag ha i den här i frågan? Jag vet inte, men någonting. Är vi hungriga, hjärtat? Är vi hungriga? Ska du ha lite mat? Bra tjejer, varsågod! Mamma håller ju på och fixar det sista med bastun då helt enkelt och fixar det. Så jag tänker att jag ska fortsätta, eller påbörja, fortsätta, jag vet inte, någonting. Jag ska påbörja middagen. Vi ska göra det väldigt enkelt, tacos. Det är bara hacka allting så det är klart. Så då gör jag det medan hon fixar det sista. Alla er som undrar hur det är att leva med en vulpis. Jo, man hittar alla sina saker runt om i huset. Lilla skitunge. Tack. Alltså, är smöret fryst eller? Sådär då, köttfärsen är klar. Och gott att ha med mat. Mm. Vi har problem med bastuaggregatet. En utav, kallas det proppar? Ja, säkringar. Säkringarna. De liksom, de slår av någon anledning. Och det var problem när han kopplade in den, men sen så funkade det. Och då så, ja, alltså elektrikerna. Och nu har mamma suttit och kollat jättemycket i instruktionsboken och felsökt och allt möjligt. Men det blir varmt en stund och sen så slår säkringen av, helt enkelt. Och den har liksom 3 säkringar. Vilket är jättekonstigt, så det är lite tråkigt. Vi kommer inte kunna basta ikväll, som jag hade hoppats. Och grejen är liksom att det här är en liten dröm, skulle jag vilja säga, för både mig och mamma, att vi alltid velat ha en bastu. Och så är det klart att det ska krångla liksom. Men ni ska få se hur mysigt det är ute i relaxen, om vi kan kalla det det. Vi har ju då helt enkelt liksom dämpat ner ljuset lite med våra fina spottar som vi har här då, också nya för övrigt. Men vi ställer ju alltid lite ljus så. Och jag älskar verkligen den här guldiga spegeln här. Sen så här borta så har vi liksom lite ljus och sånt där, lite godis. Det brukar ju stå där som vanligt. Men sen så hade vi tänkt att vi skulle ha lite frukt och göra lite gott helt enkelt. Men vi sa ju att vi skulle ha en premiär här inne idag helt enkelt. Nu kommer mamma med en kittel med varmvatten. Men vi skulle ha vår premiär, vi skulle basta, vi skulle ha liksom lite spakväll. Sen vi skulle skära upp frukt, ansiktsmasker, jada jada. Men nu när det är som det är så känner vi så här. Vi ska fortfarande göra en, vad kallar det för någonting? Vad heter det för något? Vi ska fortfarande göra en invigning, där hittar jag ordet. Jag känner bara, vad heter ordet jag söker? Så vi ska inviga duschen i alla fall. Vi ska duscha för första gången här inne, det har vi aldrig gjort tidigare. Så det är faktiskt lite kul. Men sen så blir det väl typ göra en kopp te, tror jag. Jättesad, det är faktiskt jättetråkigt att bastun inte funkar. Jag vet inte vad felet är, alltså det här stör mig. Så
Där då. Jag har fått på mig min badrock. Och min kropp skriker just nu efter vila. Eller typ en massage. Jag vet inte. Jag har så sjukt träningsvärk i min kropp. Mamma står just nu i duschen. Och jag inväntar min tur. Skittaggad. Och det, alltså det låter säkert jättekonstigt att jag är taggad över att få ta en dusch. Men alltså det här är verkligen någonting både jag och mamma har väntat på väldigt, väldigt länge. Och just med utbyggnaden och det börjar bli klart. Så det är liksom typ som att man köper en ny bostad. Och att man sover på luftmadrass i bostaden innan man fått sängarna och liknande. Så att vi liksom börjar bo in oss eller göra saker i huset även fast det inte är riktigt, riktigt klart. Men jag har i alla fall pyntat mitt sovrum. Och jag tänkte att jag ska fortsätta pynta nu kommande dagar typ i resten av huset. För jag älskar ju att ha lite så här tema i huset. Men jag är svinnöjd hur det blev här inne. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att få er med idag. Eftersom ni får jättegärna tumma upp. Glöm inte att svara på dagens fråga. Kom även med förslag om dagens fråga. Eller frågor ni vill att jag ska svara på i videos och liknande. Men jag tycker ni ska få en fortsatt underbar dag. Och tills vi ses nästa gång. Glöm inte, var dig själv, älskar dig själv alltid. Och glöm inte att life is good. För life is good. Även fast det ibland kanske inte riktigt känns så. Puss! Love you! Bye! Dusch där!